aldrig jag. Men livet kan vända. Plötsligt kommer ett slag. Minst 75 000 kvinnor i Sverige utsätts för våld i sin relation. 75 000 kvinnor per år som kan gå från passion till livets ändstation. Dessa är regler. Om du är kvinna, du ska vara där för din man. Alltid låta honom vinna. Du är husmor och vän och en bra älskarinna. Tvätta, städa, diska på rutin. Och helst hålla en god min. Gifta dig, skaffa barn, du börjar bli äldre. För vem vill vara gammal och singel hellre? Vad väntar du på? Klockan tickar och han är ju mannens ideal. Du måste vara nöjd, allt är ju perfekt. Om ni gjorde slut vore det skandal. Om du är man, måste du vara bra på ditt jobb, tjäna pengar att spara. Du ska vara pumpad till max så du din kvinna kan försvara. Ja, alla attribut finns där, men om det ändå inte räcker till, hur kan man ändra vad man vill? De säger var normal, var naturell. Det är en skam, en skymf att vara homosexuell. Kan ge dödsstraff i Jemen, Nigeria, Sudan och Iran. Men attacker om en utanför lagen sker även på Stureplan. Om du är tjej, då måste du välja orden av Herren. Bara lyssna och svälja synder och skillnad som väger tungt på män och kvinnor som ligger runt. En man, han är kung, han är hingst, han är en mästare i världsklass. Men en kvinna är slampa, en hora. Hon är inget mer än en madrass. Om du är fri,